Steg upp på morgonen innan min dag var riktigt vaken. Wow, wow, vilken härlig dag smög mig på. Det känns som om det är fortfarande ganska aktuellt. Alltså det är ingenting jag lämnat bakom mig, utan någonting jag lever med. Och det har naturligtvis tynat bort den värsta sorgen, men mycket av den finns ändå kvar. Det är genom musiken så finns jag här intill mig, samtidigt som jag är kvar och bor i det huset som vi bodde i tillsammans. Och minnena strömmar jämnt över mig. Det är ofta så att jag drömmer om någonting som har med musik att göra, där Ted kommer och blir inblandad. Han var en lycklig person på många sätt, men drabbades av en sjukdom. Och han var en person som betydde oerhört mycket för mig. Vi är 8 års skillnad mellan oss, men han var ändå en klok person som jag såg upp till. Han gav mig många filosofiska råd och livsråd. Och så var han dessutom så himla livsglad. Han älskade livet. Det var därför som själva sjukdomen var så svår att ta. Han har aldrig liksom tog sig till sig den. Ted Gärdestad var stor popidol på 70-talet, men efter skivan Stormvarning 1981 försvann han från popscenen. Han sökte sig bort från artistlivet och idolskapet och försökte hitta sig själv. Sökandet ledde fram till den religiösa rörelsen Bhagwan. Ted började meditera och bytte namn till Swami Sangit Upasani. En rad olika faktorer påverkade Ted Gärdestads psykiska hälsa negativt. På 80-talet var ryktena och uppgifterna om Ted och Bhagwan-rörelsen många. Bland annat att han skulle vara den så kallade 33-åringen som var misstänkt för Palmemordet. Och det påverkade den känsliga och då bräckliga och labila Ted och hans omgivning. Ted kämpade mot sina upplevelser av röster i huvudet som han beskrev som onda makter som jagade honom dygnet runt. Han var ett sökande efter sig själv. Han hade börjat meditera, tagits till Bhagwan-rörelsen just för meditationens skull. Egentligen inget annat, säger han själv. Men han fick ju ta emot den starka kritik, opposition och fientlighet som fanns mot Bhagwan-rörelsen i Sverige. Blev han en slags ställföreträdande förespråkare för. Och det tog honom ganska hårt faktiskt. Därför att han tyckte att allting var onödigt. Och, ja, det var ingenting han behövde stå för. Vad eventuellt några enskilda personer skulle kunna haft för sig eller så. Och när det gäller Palmemordet sedan så var det, eller, det var inte så att han var anklagad för Palmemordet på något sätt, utan däremot så började det spridas rykten som spred sig om att han var 33-åringen. Och det var obehagliga rykten som både hans barn och vänner till oss fick höra, och som han själva efter sig började tvivla, vilket var helt obegripligt eftersom Ted först och främst var ju, förutom själva handlingen så borde ju alla ha tvivlat, men så var han ju 30 år eller 29 år när det här hände, va? Så det var ju liksom obegripligt, och för Teds del känns det här väldigt absurt. Men det var ändå någonting som jag tror satte honom i en slags kris här, för han hade blivit labil redan. Han hade ju varit hos mig i USA då hade jag sett hur han hade fått en slags skräck, basilskräck och liknande. Någonting hade förändrats i honom i alla fall. Men det här var väl en slags droppe ändå som gjorde att kunna skilja på verklighetens ondska och den ondska som eventuellt fanns i hans onda makter som drev med honom genom signaler i huvudet. Och det blev utsuddat. Så att det just det gjorde att han inte heller då kunde eller behövde, tycker jag, som han kände själv, att söka hjälp. Va? Eftersom han förstod så här egentligen tyckte han att verkligheten var då. Det fanns alltså onda makter i hans värld. Det själva sjukdomen är så fylld av skam, och det är det som är den andra delen av varför jag berättar. Att försöka få bort den här skammen kring sjukdomen och den psykiska ohälsan. Den dagen Ted dog så ringde Teds, den läkaren hade då, och jag frågade honom vad det var. Då sa han att det var någon slags schizofreni, sa han. Och den är fortfarande så svår att jobba med att mina föräldrar accepterar inte det som en diagnos. Varför gör de inte det? Nej, de är fyllda av just den här skammen jag talar om. Alltså. De är rädda att det speglar över på upplevelsen av Ted som person. Han fick ju så att säga inte en normal uppväxt. Han sa ju själv att han började liksom jobba och tjäna pengar när han var 15 år. Och dessutom tyckte han att han själv aldrig hade haft någon semester och liknande. Det var bara jobb hela tiden. Så någonstans
så började han ju vilja söka sig själv. Och särskilt var en historia som han berättade för mig, det var när han träffade folk och som undrade om han hade varit någonstans, för att man hade inte sett honom på TV. Och då fick han en upplevelse av alltså att personen Ted, eller artisten Ted, bara fanns medan alltså när man såg honom, medan människan Ted Gärdestad var på något sätt borttrollad i sammanhanget och inte existerade. Då kände han det här väldigt frustrerande, alltså att själva stjärnstatusen, eller vad man ska kalla det, i alla fall artisten, var en anonym figur som inte hade med honom att göra. Så då vill han söka sig bort från det, lämna faktiskt artistriet, för att då finna vem han själv var. För han sa, alla tror att de vet vem jag är, när jag inte ens vet det själv. Vad var det han sökte? Han sökte en slags ro, harmoni, skulle jag säga. Och ett slags inre väsen som var livet egentligen är. Han sökte efter livets kärna någonstans. Och han var ju väldigt fascinerad av buddhistiskt tänkande och så också i det läget. Hur mycket påverkade då tiden i Bhagwan-rörelsen hans psykiska hälsa? Jag tror att den påverkade negativt. Även om han själv bara gav sig hen åt själva meditationen, så var ju det runt omkring som ändå styrde honom. Och han hade ju då vita plasthandskar på sig för att liksom klara när han skulle ta på kranen och liknande. Allting som andra hade rört var på något sätt möjligt, att det var liksom AIDS-kontaminerat. Va? Någonstans så tror jag nog alltså att det fanns en slags indoktrinering i Bhagwan-rörelsen. En stilla afton när vinden var ljum, tog jag gitarren, försvann från mitt rum. Vi ville vara tillsammans ett tag, gubben i månen, gitarren och jag. Men musiken skulle ta honom tillbaka till skivstudion och till livet som han älskade. Hösten 1991 gjorde han comeback på scenen, och 3 år senare släpptes hans första skiva på många år, Äntligen på väg. Men det inre kaoset och kampen mot rösterna hade tagit överhanden. Han gick ut på en promenad, men kom aldrig tillbaka. Ett stilla regn fyller spåren efter mina steg. Ett stilla regn. Först blev jag naturligtvis bestört, va? Alltså min första tanke var ju att han var någonstans i redan omkring. För det var, jag ville inte tänka någon annan tanke, utan det var att rusa ut och leta efter honom. Jag tog också vår hund med mig. För att, så jag drog honom, eller jag tog med honom, så jag letade efter husse, letade efter Ted och Sid, för att jag tänkte att han skulle nosa upp honom då på något sätt. För att någonstans så kände jag kanske att han kanske låg skadad också. Och jag vet hur vi brukade promenera, så jag tog det var genom skogen och förbi lite olika sjöar och sådär. Jag letade och ropade efter honom, men det var naturligtvis ingen svar jag fick. Utan jag, efter ett långt letande, så kom jag hem, och det var klockan 12:01 någonting. Då ringde jag polisen helt enkelt för att säga att det var att vi hade en saknad person i familjen. Jag åkte själv till polisstationen, jag hade varit på ett möte, jag orkade sitta där till stund. Det var på något sätt kanske bara för att försöka leva ett vanligt liv ändå. Och det var en polisbefäl som vet ganska klart och omgående att min bror var död. Och det var ju naturligtvis omstörtande. Jag tog det inte riktigt på allvar. Någonstans reagerade kroppen på ett sånt besked, att man inte omedelbart faller ihop. I alla fall gjorde inte jag det, utan jag tänkte mer på mamma och pappa och så. Hur skulle jag berätta det för dem? Man blir ganska praktiskt på någonstans också. Att steget att ta ett steg fullt ut, det såg inte jag som en orimlighet. Men det var heller ingenting som jag trodde att han skulle ta. Därför att jag trodde fortfarande på hans livskraft, liksom det här att han verkligen älskade livet. Och jag trodde att han skulle ville se vart det tog vägen och därför inte skulle ta ett sånt beslut, för han var också nyfiken, va? Det känns som att du har en... Det blir väldigt varm när du pratar om det här. Jo, det är nog riktigt. Alltså, det är nästan så skakar kroppen ibland när man talar om, för att det är allt det som har hänt och det arbetet vi gjorde tillsammans, att han var min lillebror och allt sånt där. Det gör naturligtvis att jag inte på något sätt någonsin kommer att ändra min kärlek till honom. Nej. But dies for
the peace. In the clouds he waits for an answer, but there's no relief. It's strange here without you, and it's so hard to see. So brother up in heaven, please wait up for me. Oh brother up in heaven, please wait up for me. Under de svåra åren fanns trots allt en del glädjeämnen också. Ett exempel var när bröderna Gärdestad gick på café på lördagarna. Vi hade en överenskommelse han och att på lördagar så skulle vi åka iväg till något konditori runt omkring i Stockholmstrakten. Så vi åkte, vi hade väl ett antal, 5-6 stycken olika platser. Och det var en kort övning egentligen, även om vi ibland kunde åka ett par, tre mil för att komma fram eller så. Men själva kafésittandet var inte särskilt länge. Det var en ganska, alltid ungefär den samma ritualen, nämligen att beställa. Det var kaffe och det var, eller choklad, och det var mycket vispgrädde. Och så var det någon bulle eller bakelse. Och så kunde han sitta och äta den där. Och han hade ju då med medicinens påverkan ganska skakiga händer. Så då han hade svårt för att få grädden att sitta kvar på skeden. Så att det, men han fick i sig den i alla fall. Och det var en cigarett innan, det var en cigarett emellan. Och så skulle han ha påtår. Och sen så var det cigarett igen. Och så var han färdig. Och så åkte vi hem. Men det intressanta, det var ju det vad han sa sedan när vi hade åkt hem vid ett tillfälle. Så sa han så här till mig: Kenneth, det här har jag längtat efter hela veckan. Och då känner man väldigt liten. Jag tänkte, ja, den här som man inte hade roligare än så. Så var, då förstår man ju alltså vilken slags ensamhet ändå han, trots vår närvaro. Men det var ju så att vännerna flydde honom. Det kan vi också säga. Alla 1000 vänner han hade när han var artist blev ju ett fåtal när han var sjuk. Men jag tror att det finns många förklaringar till det. Det är ingen som har varit illvillig eller ond eller så. Men det är så att det, just sjukdomen gör att det blir svårt att ha kontakt med, dels från den sjukes sida, men också från de som är vänner, och liksom orka ta emot det ofta ganska stökiga bemötandet man kan få. Hela familjen ställde upp för honom oerhört mycket, och vi kunde inte som människor helt enkelt ha gjort mer vad vi gjorde. Jag hörde hur Ted bankade väggarna under, han bodde i våningen under mitt sovrum, och jag hörde hur dåligt han mådde. För mig var ju det var en stor sorg för mig, men det var också en stor sorg för Ted. Och vad jag kände var ju faktiskt någonstans att Ted levde farligt nära den andra sidan, om man säger så. Och för mig blev det en slags epitaf alltså. Medan Ted levde. En poetisk skrivning ristad i sten över någon person som har dött. Och han hade alltid sista ord. Han sa: jag sjunger ingenting som jag inte står för. Därför när jag lämnade över texten till honom så var jag väldigt osäker på om han överhuvudtaget skulle acceptera den. För jag tyckte nog att han borde inse på något sätt att vad låten och texten handlade om. Att det var min sorg visar vi honom. Men han tog dem bara rakt upp och ner. Han accepterade det jag hade skrivit där. Och jag undrar bara hur han tänkte, alltså vilka vägar gick hans tankar. Det vet inte jag, men jag är oerhört tacksam för att han accepterade det. Ted sa att vi skulle, när vi började med sista skivan, så sa han: vi gör det här tillsammans, du och jag, och vi gör det som vi alltid hade gjort. Så det blir bäst så, det är då vi är bäst, så. Han vill inte gå någon annan väg än kärlekens väg, kan man väl säga. I den stora sorgens famn finns små ögonblick av skratt.
så som stjärnor tittar fram. Ut ur evighetens natt. Solens första strålar flyger svalorna mot skyn för att binda sköra trådar, tvinna trådar till en tross mellan oss, så vi når varandra. Den hårda tidens brus finns det skrik som ingen hör. Allt försvinner i ett sus som när vinden sakta dör. Alla tårarna har torkat. Till kristaller på min kind. Jag har ropat allt jag orkat. Allt jag orkat efter dig. Hör du mig? Kan vi nå varandra? Trampas frusna blommor ner. Och där ensamheten går biter kylan alltid mer. Ändå har jag aldrig tvekat. Mellan mörker eller ljus, för när månens skära bleknat har allt pekat åt ditt håll. Och från mitt håll kan vi nå.